Ja, J Södra ångar på i toppen. 2-0 hemma mot tabelljumbon Mjällby blev det. Fredrik Olsson gjorde båda målen och så har vi ett starkt kort bakåt också i dig, Joakim Karlsson. Grattis till segern först. Tack så mycket. Hur ser du på matchen i sin helhet? Jag tycker vi börjar väldigt bra i första halvlek och gör 2 snabba mål efter 15-16 minuter eller vad det är. Och sen tog vi på, men det är ju ingen höjdare andra halvlek, men det är helt okej. Nej, ingen höjdare tycker jag heller. Känns det som att ni ändå kan, och känns det som att ni kan driva på mer ändå, eller är det så att ni inte vågar riktigt, eller? Jo, absolut. Hur, kan vi driva på tankarna där? Absolut kan vi driva på mer om vi skulle vilja det, men det är 3 tajta matcher, så det gäller att vara klok också och inte ta idiotlöpningar i onödan liksom, och det är tajta matcher nu, så vi måste spara oss lite inför det med. Det är 2 kloka här vid sidan, va? I Persson och Thulin, eller är det de som absolut håller ju nere på jorden här när det börjar lukta allsvenskan? Jo, men så är det ju. Det är ju 30 omgångar. Det är inte, ingen har vunnit innan dess. Så det gäller att kämpa på och ta nästa match nu. Du får en varning i matchen. Du missar därmed mötet med Ängelholm. Vi ser situationen här. Är domaren rätt eller fel? Alltid fel, så är det. Det var några situationer tycker jag. Ja, förlåt, kommentera för situationen där. Nej, men det är väl gult kort, det blir inget snack om. Jag är på han lite där, men samtidigt så har han varit lite upp och ner, domaren. Det är svårt att veta vilken nivå de håller, men det är bara att köra på. Så är det, sånt händer. Ja, vi ska absolut inte åt doma på något sätt, men jag vill ändå ta upp ämnet där, för jag tycker att det är många situationer som domaren släpper ändå som är kanske tydliga frisparkar i knuffar och så vidare. Ja, det är svårt att veta vad nivån ligger på när det blir släpper vissa situationer och sen är likadan och då får man frispark och sådär. Men det är ingen man kan lasta hand för, det är bara att köra på. Det är som det är. Ja, fortsättningen nu då. Nu, frågan kommer ju alltid väckas här med allsvenskan. De funderar, hur resonerar du? Hur går snacket i omklädningsrummet och bland supportrarna nu när det närmar sig allt mer? Nej, supportarna, det är de. De är såklart om allsvenskan, då är väl vi med. Men det är fortfarande flera matcher kvar. Vi kan inte ta ut något i förskott, utan det gäller att köra på. Ängelholm nästan nu firar lite idag och sen laddar in för det. Har du varit med ett tag, men är det svårt att liksom inte prata om det? Nej, det tycker jag inte. Vi har bra tränare som håller ner oss på jorden. Så det är nästa match och det är 30 omgångar vi krigar för. Och det gäller att hålla i ända i slutet.